Men så inte klart så börjar jag på din 15. Men när det finns en pojkar i klass D. Vi kommer se vad det blir. Vi kommer fortsätta lite med det senare för att komma senare. Som följer på bana 3, Frank Rosén. Bana 4, Einar Hollander. Och bana 5, Christian Nylander och Sönke. Tiden för de här tjejerna. Och då har jag Elsa Mira som vände på tiden 30-14. Och den här Mary Mira som vände på tiden 30-45. Och sen har vi Klara Klingberg som vände på tiden 32-11. Thank you.